Ama Sunder veriliyor Sunder. Han mener så vidt at Jesus kom rygjende og han med Jesus. Kølten var glede og vartere av å bli tålmarkøren. Tror du søsteren høster om han er ikke? Da mener så vidt at Jesus og lærersvennene er ute på seg om. Vi andre er ute til at Jesus brenner. Ja, da må du si Tack till er, tack till er nu gammal. Länk och skicka där vi är om en vik och ta minna som heter Jesus var klassfester. Jesus var klassfester och Niklund var klassfester. Arjen Jesus står i rätt, ja. Guden, guden, kvist framfram. Oskar där vi är sunnet där om en vik. Ta minna som heter att gröven var till om till Jesus var lysen om. Han var livande. Så vi brötar vid påskaring. Ett ju brottnar som grönen och höstnar ett ju på mynt och på mynt.